Så befann vi oss då i tidsmaskinen igen. Det kändes tryggt och skönt efter allt spännande som vi varit med om. Roland ställde in tidsökaren på 1977 och drog i startantaget. Skulle lokaliseringsantennen hålla den här gången? Eller skulle vi tvingas nödlanda igen? Starten gick i alla fall bra och tidsskärmen visade att vi var på väg fram mot vår egen tid. Du Roland, tänk vilka äventyr jag varit med om idag egentligen. Ja, det har ju varit så fantastiskt att man kan ju nästan inte tro att det är sant alltså. Ja, speciellt det här sista nu när vi träffar David och Goliat nere i dalen. Ja, jag tycker det var fantastiskt att se hur orädd David var. Ja, tänk att han vågar gå emot den här stora jätten som Goliat var. Ja, jag kan inte förstå det, för jag tyckte Goliat han såg så stor och lång och tung ut så att han måste ha vägt minst lika mycket som en elefant. Ja, han var ju över 3 meter lång. Och David han var ju inte större än en vanlig farbror. Nej, det var han ju inte. Det var fantastiskt. Och kom emot honom bara med en slangbälla som han gjorde. Ja, men han sa någonting precis när han kom fram till Goliat. Ja, han sa att han inte kom emot honom med egen kraft i första hand utan i Herrens kraft. Ja, just det. Det har vi läst om i söndagsskolan också. Det bästa med alltihop tycker jag i alla fall är att vi också får tro på Gud, precis som David gjorde. Och då tror jag Gud kan hjälpa oss precis som han hjälpte David. Ja, det tror jag också. David vann seger över Goliat. David vann seger över Goliat. Goliat så stor och stark, men Herren han är störst. David och Herren mötte Goliat. David vann seger över Goliat. David vann seger över Goliat. Goliat så stor och stark, men Herren han är störst. David och Herren mötte Goliat. David vann seger över Goliat. David vann seger över Goliat. Goliat så stor och stark, men Herren han är störst. David och Herren mötte Goliat.